Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Familj räddade konstnär. Medeltidshelg i Kungsör. Konstnären Atisarin blev plötsligt sjuk och under ett år så svävade han mellan liv och död. Trots det så pressade Försäkringskassan honom att jobba. Nej, de hela tiden ifrågasätter, alltså varje gång man skulle förlänga sin sjukskrivning eller fylla i sina dagar, så frågar de ja, vad man skulle kunna utföra för arbetsuppgifter. Kom de med några förslag på typ av arbeten? Nej, det gör de inte. Vi hade ju inga arbete heller att gå tillbaka till. Jag satt ju inte på något kontor. Alltså det var ingenting som jag kunde gå in en timme om dagen till. Och som konstnär och arbetslös mer eller mindre, vad ska man söka arbete på en timme om dagen? Jag vet inte vilken anställning man skulle kunna få. Jag känner att den här utställningen var viktig för att samla mig igen och komma tillbaka på något sätt. För det är lätt att man bara ramlar ihop. Man har ju inget val, alltså man måste ju överleva på något sätt, och det gick inte att vara sjukskriven längre. Alltså läkaren formulerar sina rapporter till Försäkringskassan liksom, för att de ska bli tillfredsställda. Sen har de sina regler och till slut blir det, ja, du måste söka någonting och försöka och göra någonting. Under en konstutställning i Lettland så blev Atisarin plötsligt sjuk. Jag fick ett tarmvred och det ledde till att jag tvingades att opereras, alltså samma kväll som de. Alltså det var enorma smärtor. Jag låg och kramade en papperskorg på hotellet och så vidare. Jag förstod att det var ganska allvarligt. Så därför låg jag på intensiven i kanske en och en halv vecka. Jag vet inte. Jag vet ju ingenting egentligen, mer än vad man sagt. Och så fraktades jag i nedsövt tillstånd till Huddinge sjukhus. Och det var ju tack vare mina söner och min ex och så vidare och min familj som gjorde att jag kunde fraktas över till Sverige. De ville ha mig här istället. Var du nära döden? Ja, det var jag. De sa ju det är 50-50. Så det var ju därför de ville att jag skulle komma här. Under året som Atisarin var sjuk bestämde han sig för att kämpa för att bli frisk. Nej, men det kände jag. Alltså, det är fruktansvärt att ligga i en säng för det första. Alltså, jag ville ju komma upp så fort som möjligt och ta mina första steg. Jag kunde ju knappt gå. Dessutom hade jag ju, alltså lungorna var ju fyllda med vatten och sådär. Så jag kunde inte andas heller. Och sen levde jag i någon slags vakuum, så att jag levde i en bubbla. Jag kunde inte höra ordentligt heller. Så man ville komma ur den världen. Alltså, kan du inte andas, då vill du andas. Så jag gjorde ju allt man kunde, alltså de övningar, för att få tillbaka de funktionerna. Och hans familj var ett stort stöd under sjukdomsperioden. Jag var ju här i Köping och under en lång tid för rehabilitering. Att jag fick hjälp och stöd och mat och allt det där. Det har ju gjort att jag kunde komma tillbaka mycket snabbare, tror jag. Än om att jag hade levt i min lägenhet själv i Stockholm och haft någon form av hemtjänst en gång eller två gånger per dag. Vad betyder din familj och din exfru för dig? Ja, som man säger, de betyder ju allt. Mitt liv.
Och i Köpings utställningshall så finns det för de som vill se konstnären Ahtisaarins skulpturer och tavlor. Och utställningen pågår ända fram till 8 maj. Och för er som vill hjälpa polismyndigheten i Västmanland att lösa brott så kan ni göra det i Brottstopp som kommer lite senare efter de lokala nyheterna. Svenska för invandrare eller SFI erbjuder ju kommunen de nyanlända. Och kompetenscenter i Köping hjälper nyanlända inte bara att lära sig svenska utan också få lära sig vårdyrket. 100% av de som går ut som är vuxna från vårt omvårdnadsprogram, de går ut till jobb. Så utifrån det så är det här liksom helt rätt att satsa på. Vad tycker du om den här modellen att ett, få lära sig svenska språket, två, få lära sig ett helt nytt jobb. Vad tycker du om den modellen? Jag tycker om mycket. Du först lära sig svenska, sen du kan hitta jobb. Därför Sverige behöver unga jobba. Därför mycket andra behöver stanna hemma. Gammal människor behöver vi hjälpa andra därför. Du har mycket chanser att få jobb. Därför det är lätt att få jobb. Om du slutar den kursen. Och den här integrationsmodellen som Kompetenscenter använder sig av, den finns inte på så många platser i landet. Så ni kommer få se ett längre inslag imorgon. Och nu så blir det lite sportresultat. Det är ju sportmåndag. Det blev oavgjort när Kungsör BK mötte Karlskoga FF på hemmaplan. 2-2. Eskilstuna Södra FF mötte Köping FF och matchen slutade med 2-2. Och division 2 damer. Forsby FF förlorade mot Gamla Uppsala SK 2-3 på hemmaplan. Och i matchen mellan Arboga Södra IF och Östervåla IF så blev det oavgjort 1-1. I helgen spelades finalen i bordtennis. Och Nibbleskolans fjärdeklassare i Köping slutade på en 13:e plats av totalt 450 lag. Vi avslutar sändningen med lite bilder från medeltidshelgen i Kungsör. Och vi ses imorgon, eller som vanligt, när du vill. Hej!